sist så lät det lite grann som du skulle kolla med baronessan vad som pågår. Och det kan vara intressant. Men Judy är lycklig över att jag har fixat vattenledningarna. Och baronessan har det här och klagat, så vi kanske ska informera henne om att vi faktiskt har kirrat vattenledningarna. Jag blev jätterädd så blir ni gick förbi här, det kändes inte okej. Okay. Bara så här, you're invading my personal space here. Ja, vi kanske ska kuta förbi baronessan och liksom bara säga att hej, här är vi. Och det är bra att ha koll på oss. Åh, ska med ett gott intryck. Vad är det de säger? Första 7 sekunderna avgör hela intrycket som personen kommer ha av dig för en väldigt lång tid framöver. Visst är det så? Jag tror det. Baronessan står i och för sig och i alla fall står hon här. Precis som jag sa sist. Hon är klädd i lila som traditionen tydligen ter sig. Den här damen är faktiskt mamma till en karaktär vi har träffat förut. Hon är mamma till Thomas Morland. Vilket chockade mig, jag fick höra det först. Och det kommer diskuteras lite mer om det senare. Men hon är lite stressad så hon bara skickar iväg oss. Och snäll som Penny är, frågar hon kan hjälpa till och tydligen inte. Och ja, jag har hört av företaget som försöker förstöra marken för att jag har faktiskt saboterat för dem sedan dagen jag kom hit. Men ja. Ja, det blir inte så bra att liksom bara olja precis bredvid vindruvorna. Men imorgon kan jag snacka mer med henne. Vad har jag för någonting här då? Jag vill ut på oljefälten. Det här kan bli spännande. Jag tänker ta den här vägen då. Och se vad för intressant som kan dyka upp. Ni ser alltså att där borta pumpas ut olja. Eller pumpas fram olja. Jag vet inte hur den här processen med oljeutvinning går till. Jag har inte en aning. Jag förstår att man borrar efter olja, men mer än så kan jag inte. Jag har aldrig varit särskilt intresserad av det där. Men om vi går ut här så ser vi att det är en slemboll här vi känner igen. Honom kan vi ha sett förut. Och honom kan vi vilja sabotera för igen. Så vad har han för hemska planer idag? Vad ska han med lyxlägenheter till på Jorvik? Det är ingen som kommer ha råd att bo i dem ändå. Ja, det är klart att jag ska förstöra det. Det är jag här för. Jag lever för att förstöra för miljöskurkar. Men är inte det här baronessans mark? Så tekniskt sett så borde han väl inte få vara här ute. Bara så här, by the by. Vad är det för spännande? Ja, jag har ett uppdrag med Barney. Men ja, jag fick inte ut något vettigt att snacka med honom. Så jag får kuta iväg till silon. Och Barney håller till där han var förut. Han står ju vid silon borta vid Silverglid. Så ja. Tillbaka ute på bondestråket. Och vi har Barney här. Vad har han att säga nu? Vi har Säd. Vi ska tillbaka till Steve med den. Ja, vi accepterar det. Ska vi se vad Steve kan tänkas säga då vi har fått ordning på säden. Jag har en sån här vag känsla av att vi ska lägga ut den. Och sen kanske man får ett lopp här. Gud vad kul det skulle vara. Jag tycker ju om Steves lopp, det är trevligt. Hopp. Hej Steve. Ja, men om de ska frossa så måste man mata dem också. Det här blir sedan ett dagligt uppdrag. Kommer finnas varje torsdag. Ja, de där stackars fåglarna har inte en chans där borta på Everwind-fälten nu. Så 5 stycken små fågelbord har Steve här. 1, 2, spring. 3, 4 och 5. Så vi är tillbaka. Jag ska göra loppet för jag visst har jag inte spelat in det va?
Yay, lyckliga fåglar. Och nu vill jag rida hans ridspår. Det är bra med lite experience. Åh, jag har fått ett till uppdrag. Kanske med den Tobbe Larsson. Det var det. Troligen. Det ska vi ta tag i. Det här är ett så här bra lopp som man kan göra med förbundna ögon om man är van vid det. Sen har jag aldrig lyckats komma särskilt högt på topplistorna på det, men det är ganska, det är enkelt och det är ganska kul på det sättet. Jag tycker om de här enkla loppen. Jag blir lätt så att när jag levlar så går jag in i någon så här typ trans och vet inte vart jag tar vägen. Jag bara kutar fram och tillbaka och alltså jag kan börja typ i Morland och sen helt plötsligt vara i Gyllenåsarna och ha gjort alla dagens lopp och jag vet inte ens hur jag hamnar där. Och jag sitter väl och tänker på annat helt enkelt och kan loppen så väl så jag bara rullar, men ändå. Jag är inte så jättetagg på att levla numera. Man blir lite trött på loppen när man har gjort dem 348 gånger. Fast numera så går det ganska fort att träna upp hästarna till full nivå. Om man har alla lopp i spelet och man ska börja levela upp en häst från level 1 till level 15, vilket är max, så tar det 7 dagar, give or take några få lopp. På dag 7 så är hästen i alla fall fulllevelad om man har gjort alla loppen hela tiden. Och man gör några få lopp till där på dag 7. Men då innan det, jag vet inte vad jag ska säga. Innan det var så tog det 21 dagar. Så att levlingen har kortats ner gånger 3. Vilket är bra. För det tog lite för lång tid förut. Nu tar vi ett snack med Tobbe här borta. Och sen ska jag runda av lite grann. Det är alltså Tobbe Larsson. Han är hästartist. Han är i detta spel även hästtränare. Vilket innebär att man kan snacka med honom. Precis som den här tjejen i Fort Pinta för att träna upp sin häst. Han är mest känd från Ponyakuten på SVT1. Han har en gård i Skåne med x antal hästar och en kamel som heter Sven. Ja, jag är lite intresserad av hästar. Jag håller på med det här i ungefär 10 år. Och för att han ska kunna se vilken nivå Penny ligger på så ska Penny rida Steve's Race. Och han står här och kikar på. Och det kan hända att jag får en fin present ifall jag presterar väl. Och jag vill ha en fin present för att jag vet vad det är för någonting. Och jag tycker att det är en väldigt fin present. Så vi rullar på här. Jag är inte långt kvar till level 7. Och sen är jag på level 8 och då kan jag köpa en nordsvensk. Jag ska ha en nordsvensk nämligen, det är bestämt. Men jag tror att jag får börja med min pony. Och det är folk som har frågat mig ifall de får levla mina hästar. Nej, nej och åter nej. Ingen kommer någonsin få mitt lösenord. Det finns en person som har mitt lösenord. Och det är för att jag litar på den personen. Och ibland behöver jag hjälp att sköta om hästarna. Men annars får ingen mitt lösenord. Och så är det bara. Så att fråga inte ens. För det bryter mot alla användaravtal SSO har. Man får inte fråga om andras lösenord. Man kan faktiskt bli avstängd från spelet för fråga om andras lösenord. Så gör inte det. Och liksom, det är ju så roligt att folk i spelet fick det bra med lösenord. Det är ju folk som inte vet vem jag är. För jag har ju ganska bra koll på liksom allt som händer här. Och då kan det ju vara någon som kommer där och bara, hej, kan inte jag få ditt lösenord så kan jag bara titta på din häst. Jag vill bara provrida den lite grann. Och det är så här, ja men okej, varför då? Det finns aldrig en anledning för er att lämna ut era lösenord till någon annan. Och det kan sluta med att allt ni har jobbat ihop på spelet försvinner, vilket inte är så roligt. Så lämna inte ut era lösenord, ta väl hand om dem och lita inte på folk. För att många människor verkar vara väldigt vänliga men är inte det egentligen. Så var väldigt, väldigt försiktig med att lita på folk över internet. Och det gäller alltid, bara det att dagens generation har nog glömt det för att deras föräldrar inte lär ut hur det ska gå till. Men jag tycker att det gick bra för att jag överlevde loppet. Jag slog mitt personliga rekord. Och han är inte nöjd. Man bara, tack.
Så vad tycker du att jag ska göra då? Jag ska tänka på min hållning, sitta ordentligt i sadeln, vilket jag inte tänker göra för att i den här galoppen så måste man stå upp i terrängen. Och Penny är alltid framåtlutad. Och sakta ner i kurvorna är ingenting jag heller gör för att då tappar jag bara massa tid. Men jag ska göra det här för att få min present. Terrängritt är ingenting för mig på riktigt. Dels är jag så otroligt hopprädd så det finns inte. Dels går det så himla fort. Alltså fälttävlan, om man rider terrängen i debutantklassen ska man rida väldigt mycket fortare än vad man är van vid om man är vanlig ridskoleryttare. Så ingenting för mig. Jag är ingen fartåre. Jag är dressyrtant. Fast liksom, håll i tyglarna. Driv hästen fram till handen, lätta ur sadeln, ner med hälen, titta upp, håll balansen. Mantag. Jag vet inte. Jag har aldrig chans att rida ut så mycket heller. Jag har inte galopperat ute på flera år. Jag skrittar och travar ute. Det beror på lite grann vilka hästar man rider på också. Ja, det gör jag. Jag hade faktiskt en galopp i höstas. Det var trevligt. Det var en gammal häst jag skulle rida för han skulle få komma ut lite grann. Och mitt sällskap var så, lite så här sista backen hem, bara nu galopperar vi. Jag hade inte en aning om vad jag höll på med så jag bara gled på där. Och min häst var inte van att galoppera ute så han tyckte det var jätteroligt att gasa på lite grann. Det var kul. Jätteroligt med de här gamla snälla hästarna som får göra saker de inte är vana vid och de bara lyser upp. Så, i mål. Vart ska jag nu? Så här, automatiskt att man är på väg till Steve när man har gjort klart loppet, men så är det inte den här gången. Och nu gick det förstås mycket bättre. Woho. Även ifall jag hade failat allt som gick att faila på så hade han ju sagt samma sak, så tyvärr. Och nu kommer det vara så att det kommer gå att snacka med Tobbe varje dag och det kommer gå att få lite tips från honom. Och det är ganska diffusa tips som man kan använda på riktigt. Och det är inte riktigt. Vi kan ta ett exempel här. Fånga häst i hagen. Och hur gör man en häst? Det är svår att fånga i hagen. Och då är det liksom bäst att träna med en häst i en mindre hage. Och det är inte alla som har tillgång till det. Men det är liksom, det är ganska diffust. Som du kommer kunna lära din hästs kroppsspråk. Och då ska man ju fortfarande lära sig att se hästens kroppsspråk. Och så också över att kalla in din häst. Din häst ska komma till dig. Men hur kallar man in sin häst? Hur ska man få den att fatta att om man ropar på den ska den komma? För att den häst ska ju liksom bara, åh, människan skriker, vad ska jag nu göra? Så allting är ganska diffust egentligen. Jag fick en jacka. En av mina favoriter i spelet faktiskt. Jag tycker den är jättefin. Men jag har ingenting som matchar den just nu så att den får ligga här. Det är typ samma som han har på sig. Nej men det är det i alla fall. Att hans tips är ju liksom, det är tips för att det ska vara tips. Och det är ju jättekul i sig men det är ingenting som man faktiskt verkligen har nytta av. Om man inte liksom har riktig hjälp på hemmaplan. Eller om man har mycket förkunskaper. Liksom ponnyn jag rider är svår att fånga i hagen. Enda möjligheten jag har är att liksom ha med lite havre ifall hon verkligen vägrar komma in. Annars så går det inte. I nästa del ska jag prata med Gilbert som är rådsman i Silverglade och vi ska se vad 17 vi ska hitta på den här gången.